Combien de chapeaux? Combien de chapeaux? Bien en fait, den här kommer. Kom här, Shafik! Bra! Bra, Shafik! Kom igen, jobba på lika gång! Och så är det egen domare, ja. Det är bra, Shafik! Bra, bra! Sätt dem där i magen, bra! Nej, sätt dem på magen! Det är bra, Shafi! Det är bra, du tar på dig! Nej, Moritz för inte! Det är bra, jobba med de där mittsektion. Spark mot magen, du tar poäng där. Sätt dem mot magen på honom. Ja, bra! Vilken dår den andra? Nu börjar den! Ta en lugn! Bra, Shafik!